I uppdateringen som kom ut den 5 oktober 2020 så har vi också lagt till anpassade fält till projekt i Visma Net Project Management. Du kommer till inställningen genom att gå in på nyckeltal KPI under kugghjulet för inställningar och då gå ner till anpassade fält. Här kan du då skapa egen definierade fält som kommer att vara tillgängliga i alla dina projekt. Och bara för att visa lite hur det fungerar så har jag lagt till några olika värden som har olika typer. Det vill säga att vi kan göra värden för datum, numeriska värden, värde per enhet. Det går även att göra textfält ifall man skulle vilja använda det. Men för att hålla den här videon kort så har jag redan gjort några av sådana här fält som vi kanske önskar att vi har i vårt projekt. Som avtalet slutar, när avtalets startdatum är, ett balanserat värde, beräknat kvadratmeterpris, ett ingående värde och antal kvadratmeter. Bara för att ta ett exempel. Kollar vi då på vårt projekt så har jag skapat ett projekt som jag också har genomfört. Och under mina projektinställningar så har jag då fyllt i när egentligen vårt avtal slutar, när det startar, vad jag har för balanserat värde, vad jag hade för ingående värde vid starten av projektet, antal kvadratmeter för just det här projektet då, och vårt beräknade kvadratmeterpris. Och det här är ju då värden som vi tidigare inte har haft i Project Management som vi nu också kan använda för att göra våra egna beräkningar men även göra rapporter som visar oss den här typen av data. Så jag har förberett ett par rapporter bara för att illustrera hur jag skulle kunna använda det här. Så här har jag en enkel projektrapport som visar mina projekt. Där jag då har mitt projekt med de olika värdena som jag har skrivit in. Bara start, slutdatum, ingående värde, kvadratmeter, beräknat kvadratmeterpris. Men sen har jag också hämtat faktiska resultat och även gjort egna beräkningar på de här värdena, eller jag har gjort ett för att hålla det enkelt. Så här ser vi att vi fakturerade istället 31 200 och då har jag också gjort en beräkning på vad det faktiska kvadratmeterpriset vart utifrån faktureringen, så alltså fakturerat genom vårt antal kvadratmeter. Så det beräknade värdet var 430 kronor per kvadratmeter, men resultatet vart då 480 kronor per kvadratmeter. Och liknande så har jag en listrapport bara för att visa hur jag kan använda till exempel avtalet slutar. Så i den här listan så har jag bara lite information om projektet, men sen så har jag också valt att sätta ett filter på då mina egna värden. Och i det här fallet så har jag satt ett filter på avtalet slutar och satt för i år. Och då visar det egentligen alla mina avtal som löper ut i år. Den här kan man ju också göra mer finjusterad genom att avtalet slutar denna månad eller liknande i filtret då. Så, det var allt.